Gilly-lilly. Still I'm hopelessly in love. Ursäkta. Ursäkta. Komma lite till farbror Morteza. Snälla, kom, jag vill bara prata lite grann. Ja? Vill du låna en slang? Min är lite längre. Ursäkta? Ja, låna min slang. Sen det bara pumpa, pumpa. Du och jag kommer aldrig att hända. Inte med den inställningen. Du måste tänka mer positivt. Du är precis som du är. Det är helt sjukt att man inte ens ska kunna tanka utan att vi blir verbalt ollad i pannan. Jag älskar dig också. Vad var det där då? Vadå? Tror du inte jag såg? Vadå för något? Helt otroligt. Jag kan inte lämna dig i 10 minuter utan att du börjar trakassera någon stackare. Har du så skev självbild att du tror att du kan få vem du vill? Nej, men alla kan få Morteza. Så du menar att du kan tänka dig att ha sex med vem som helst? Ja! Värsta tjockisen? Ja. Dvärg? Absolut. Enbent? Jag längtar. Transa? Alkoholen är min vän, Torkel. Något allvarligt fel på dig. Nej, det är inget fel på mig. Morteza diskriminerar ingen. Ja.